De alta. Te lo puedo llevar hasta. MG3. Tusen är det värt. Det är en light machine gun. Är det coolt? Jag vet inte. Jag har inte använt det. Oj, oj, oj! Du fan förlorar inte mer hopp än det där, Bobo. Ja, jag kom precis hit i tid till taxi här.